1345. För flera tusen år sedan räknade man i Egypten nästan bara med bråk där täljaren är ett. Sådana bråk kallas stambråk. A. Ska vi titta på A. 2/7 kan skrivas som summan av två olika stambråk. Det ena är 1/4. 1/4 är därmed, det vet inte vi. Så 1, x säger vi, det vet inte vi det. Så om jag förlänger den här till 4, så får jag och den här till 7, och den här till 7, så får jag och den här till, och så får jag 8, 28. Och den här är 7, 28 delar. Och därmed 1 x-delar då. Så ni ser redan, den här måste vara, den sista måste vara 7, nej, förlåt, inte 7. Nej. Och jag skriver, är samma sak så att skriva 7 28-delar och därmed 1 28-delar. Och då 2 7-delar kan man skriva som 2 stambråk som 1/4 och 1 28-del. Ska titta på B. 7/12. Då har vi 7/12 där då. Gör så. Kan skriva som summan av 2 olika stambråk. 1/3 är det andra. Vi kanske kallar den här för x just nu. Därför att, ja, jag kan kanske visa hur jag tänker innan ni frågar mig varför. Så. En x-delar som jag har gjort här. Men kanske den kommer inte funka. Vi får se om den kommer funka. Om vi tar den här med 2. Kanske. Ja, just det. Och det här med 4. Ja, det blir bra. Nej. 2, det blir 24 ju. Och den här måste vara 6 måste vara. Just det. Yeah. Okej, 2 där. 6. 24. 8 ska det vara. Förlåt. 8 ska det vara. Så har vi 14. 24 är lika med 8. 24. Det gick inte ju. Ska vi titta den andra. 7/12 fortfarande. Och 1/3. Om jag rör inte den så gör jag den här med. Multiplicera med 4. Multiplicera med 4. 1 x-delar då. Så har jag 7/12. Är lika med. Vad får jag där? 4/12. Och därmed, om jag ska tänka den här nu som x nu då. Den här, hela den här som x. Så min x nu, den som skulle stå här, är 3/12. Så kan jag förkorta nu. Ja, just det. Nu kan jag förkorta, den här blir 1/3 och den här blir 1/4. Ska vi kolla om det är sant? Om vi förlänger den här med 4, den här med 4, den här med 3, den här med 3. Så 7/12, så har vi 4/12 och därmed 3/12. Det blir bra. Så svaret nu. 7
tolftedelar är som en tredjedel, stambrock heter det, en fjärdedel.